Alltså, wow! Jag... Hej förresten, Victoria heter jag. Så kul att jag får spendera den här eftermiddagen med er. Nu, alltså jag har suttit här och försökt sjunga med, i alla fall. Och bara så här förundrats över vilken sångskatt vi har. Både i vår församling och idag, men även liksom i Sverige. När Dan skickade den här låtlistan till mig så blev jag lite förundrad. För att jag skulle välja sånger själv så hade jag nog valt de här. Den inte den sista låten, för den fick jag äran att höra första gången. Så det var jättekul. Men de första tre är liksom... För jag ska välja svenska låtar så är det mina låtar. Den här första låten, jag tror att det är den låt, i alla fall den lovsång som har översatts till flest språk i världen. Första gången jag hörde den så var den på thai. Så inte ens på svenska, utan den var på liksom ett annat språk. För jag växte upp i Thailand och mitt första språk är inte svenska. Så ni får ha lite nåd med mig. Om jag pratar fort till exempel, eller om jag sluddrar lite, så är det för att jag jobbar hårt för att artikulera och tala tydligt. Men ni får ha lite nåd med mig så ska jag göra mitt bästa tillbaka. Okej? Okay? Härligt. Men det var i alla fall på thai. Och sen så har jag hört den på karen, som är ett stamspråk som mina föräldrar jobbade med. Och på engelska, på svenska. Det är en fantastisk låt. Den här andra låten hörde jag när jag gick bibelskola. Och det var en sån låt som jag kommer ihåg att vi sjöng den första dagen. Och jag bar med den liksom genom hela bibelskolan. Och några år senare så jag testade för jag kunde sjunga. Jag ville vara en sån som kunde sjunga. Och var lite osäker på om jag kan. Så då spelade jag in mig själv. Tog fram min mobil och spelade, sjöng den och insåg att min fantasi och min vision av det jag hörde i huvudet när jag sjöng var inte riktigt lika bra som det jag faktiskt fick höra sen. Därav att jag låter andra sjunga. Men jag kan hyfsat i alla fall. Men det är en sån där, den är ju fantastisk vilken melodi. Och den tredje är min morfars låt. När vi var på hans begravning och vi skulle planera den så var det den låten som alla i familjen liksom, bara den måste vara med. Min morfar är fortfarande den mest kreativa personen jag någonsin har mött. Och han skulle aldrig erkänna det själv, men han hade alltså han kunde... En gång när vi var i Thailand så var vi på marknaden och det var en sån här litet ställe där man kunde köpa massa olika instrument och han plockade upp ett instrument liksom vände och vred på det. Och sen så satte han igång och började spela. Liksom. Han var den som kunde liksom alltid sjunga perfekt. Hade alltid liksom klockren ton. Han kunde stämma på pianon utan att ha något annat. Han gjorde det bara på gehör. Så att jag blir nästan alltid tårögd och lite rörd när jag hör den. För det är också min absoluta favorit. Så tack för det. Det är också perfekt ingång in i det vi ska prata idag. Vi ska prata om kreativitet. Vilket är både någonting som vi alla tror att vi vet vad det är. Och någonting som också är lite flummigt. Lite svårt att greppa. Lite svårt att liksom, är det och vad är det? Jag vet inte om ni här inne känner er som kreativa människor. Skulle du liksom räcka upp handen på att säga, ja, men är du kreativ? Ja, men då är jag med. Kanske Anton för att det är det han jobbar med. Typ. Jag hade knappt satt in mig själv förutom att jag tydligen har det som titel nu. När jag växte upp så var jag aldrig kreativ. Jag var aldrig det barnet. Jag tittade runt liksom, och jag insåg att alla andra tjejer var mycket bättre på det kreativa än jag var. Jag tyckte om att spela sport och spela fotboll. Så jag var tonåring minst innan jag insåg att jag ens kunde någonting. Och sen tog det ganska mycket längre tid innan jag insåg att det här kanske är någonting jag är till och med bra på. Jag ska tänka efter. Liksom, nu så har jag liksom ändå fått vara med och skapa grejer. Jag skapar mycket mer digitalt. Där är jag duktigare, så att säga. Jag har liksom insett att just det, mina saker har varit med i GP. Eller jag har varit med och gjort konserter och festivaler. Även utanför kyrkan. Det hade jag aldrig kunnat tro när jag var liten. Och då ska vi liksom bara, okej, men vad är det här? Och vad säger Bibeln om den här saken? Det är det vi ska liksom lite försöka röra oss i den här eftermiddagen. Är ni med på det? Härligt, vad skönt.
Kul att ni är med. Jag tänker att vi tar och lägger det här i Guds händer. Gud, tack för att du är med här idag. Tack för att du lovar att när två eller tre samlade så är du mitt ibland oss. Och jag ber, Herre, att du ska komma och tala till oss den här eftermiddagen. Inte för att jag säger bra grejer, utan för att du faktiskt har någonting på agendan. Att du har någonting som du vill säga till var och en av oss här inne. Kom och var med mig. Kom med varenda person här. Jag ber att du ska öppna våra öron så att vi hör dig. Öppna våra ögon så att vi ser dig, Jesus. Att vi kan se dig klarare och tydligare. Ber vi om i ditt namn. Amen. För några månader sedan så var jag på ALT. Jag och Elin pluggar tillsammans. Och jag tycker om matlådor, men jag älskar att köpa lunch. Och är inte alltid lika duktig på att faktiskt ta med mig matlådor. Så ibland så när jag liksom ska unna mig själv någonting extra så har jag ett sushi ställe som alla vet om att jag har. Det är mitt absoluta favoritställe. Och lika gott som sushin är, lika otrevlig är han som säljer sushin. Men på något sätt så är det värt, för det är så otroligt god sushi. Och den här gången så fick jag med mig två klasskompisar som alltid har med sig matlåda. Den ena tjejen, jag tror att det var första gången på, vi har studerat ihop i 4 år. Det var första gången på 3,5 år som inte hade med sig en matlåda. Och vi går in och vi ska beställa. Och vi håller på och pratar och försöker lista ut vad det är vi ska ha. Och jag beställer först 8 bitar och sen ändrar mig. Nej, jag vill ha 9 bitar. För man vill ha, jag vill ha den som har omelett på. Det är ett tips. Köp den med omelett. Det är typ som efterrätt. Och det var det jag försökte förklara för mina kompisar. Varpå en annan man kommer in i vår konversation. För han håller med. Och det är liksom det som vi på något sätt bara, ja, men vi är vänner. Vi pratar om hur gott det är med liksom omelett på sushi. Och vi börjar prata och det visar sig att han frågar vad vi gör. Och vi bara, vi pluggar till pastorer. Och han, jag frågar han, vad gör han? Och det visar sig att han är professor på psykologiska institutionen här. I kreativitet och innovation. Och jag bara, det här är spännande. Vad innebär det egentligen? Och vad är det? Och där och då så är det nog fortfarande, jag skulle nog ändå kunna ranka det som topp 10 i alla fall. Jag kan försöka vara lite ödmjuk. Mest intressanta konversationer jag haft i mitt liv. För vi började prata om det här och vi pratade om allt ifrån hur man hör Guds röst till vad är källan till kreativitet. Och hans tes, som jag ändå skulle säga ganska sann för jag håller med, är att det som egentligen som skiljer människan från alla andra arter är just kreativitet. Att man liksom har en fantasi, att vi kan, att det finns någonting mer, att det var det som skilde. Och han bara, ja, men det är precis så. Och det var liksom just att vi kan vara kreativa som gör att vi liksom började bygga liksom hus, att vi började göra saker tillsammans, att vi liksom kommer fram, och det är det som skiljer oss. Varpå jag började prata om att liksom, ja, men det är ju exakt det som står i Bibeln. I första Mosebok. Och han bara, okej, men vad tänker du då? Och jag tänker att jag ska ta och läsa den bibelstället som jag syftar till då. För så är ni med i den här konversationen. Och det är från första Mosebok. Och jag vet att ni troligtvis hade skapelseberättelsen som ett ämne för några veckor sedan. Men jag tänker att vi tar och återupprepar oss lite. För det står så här i första Mosebok. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Jorden var öde och tom och mörker var över djupet och Guds ande svävade vattnet. Och Gud sa, var det ljus. Och sen kan vi nästan alla här berättelsen. Han liksom, varje dag så är det nya saker som skapas. Tills man kommer till sista dagen. Och då är vi i vers 26. Och Gud sa, låt oss göra människor till vår avbild, lika oss. Det ska råda över havets fiskar och himlens fåglar. Över boskapsdjuren och hela jorden och alla kräldjur som rörs på jorden. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. Och Gud välsignade dem och sa till dem. Var fruktsam och föröka er. Uppfyll jorden och lägg den under er. Råd över havets fiskar, himlens fåglar och alla djur som rör sig på jorden. Det här är liksom början till det vi tror är början till allt. Och det vi liksom får möta här är en Gud som skapar. Han är skaparen. Det är det vi vet om honom.
Vi vet också att vi tror att han är god för att det står gång på gång att det han skapade var gott. Och oftast, typ alltid det man skapar är också är liksom som en förlängning av det som finns inom oss. Liksom. Så när Gud skapar det som är gott så gör han det för att han är god. Så det är typ de två sakerna vi vet. Varpå han sen säger att ja, men vi ska skapa människan. Och det som är skillnaden nu är att det ska vara i våran avbild. Det ska liksom vara någonting annat med den här kategorin av det skapade. Det här är någonting som skapats i vår avbild. Varpå min logik är att vi är skapade till att skapa. För att vi är skapade av skaparen. Ska vi säga en till version av skapa? På något sätt. Och det innebär ju också att det som jag har pratat om och liksom att jag inte känner mig kreativ, att det faktiskt inte gäller. För kreativ innebär att kunna skapa. Kreativ är liksom, det är samma som creative på engelska, det är samma latinska grund, det är det här creo, betyder att skapa. Man ska liksom, eller frambringa ur intet, är liksom en lite äldre version eller synonym till det. Och det är egentligen att kunna, på något sätt det Gud gör är att han skapar allt ur inget. Och det vi kan göra när vi skapar är också att vi skapar något ur det som är osynligt. Vi skapar det som är synligt ur det som är osynligt. Vi har fått se det här inne och vi vill göra det. Och där är vi alla inräknade. Och jag tror att det är problematiskt egentligen vi tror att det kreativa bara tillhör en viss kategori av människor. Oftast är de yngre. Oftast är de lite flummiga. Oftast är de på ett visst sätt och det är alltid någon annan. Och det är alltid någon som är mer kreativ. När det egentligen är någonting som vi alla är skapade till från första början. Det är utifrån första Mosebok i alla fall så är det typ det första jag kan säga om det. Att du är en kreativ person. När känner du dig kreativ senast? Eller som mest kreativ? Jag har funderat på det lite själv. Och jag tror att när jag... Det ögonblicket där jag liksom bara, okej, det här är när jag som mest kreativ på riktigt. Det var... 2 på natten för ungefär, jag tror att det var sommaren 2019. Jag skulle vara ledare på ett läger. Jag brukar hänga ganska mycket med ungdomar. Och vi skulle ha ett nytt läger som heter Camp West. Vi ska ha det även i år. Så ni får tipsa om det. Det är ett jättebra läger. Men vi skulle ha det och jag hade hand om alla aktiviteter. Jag hade hand om liksom marknadsföringen och allting som liksom skulle vara det lilla extra. Allting som inte var gudstjänster eller mat eller boende ungefär hade jag hand om. Och vi ville försöka, okej, men hur kan vi göra det här så roligt som möjligt? Hur kan vi göra det så bra som möjligt, så extra som möjligt? För det är det ungdomar vill ha, eller hur? Och jag hade jättesvårt med att komma på någonting. Och jag satt där och liksom hade försökt och till slut satt jag upp. Jag hämtade alla liksom koppar och muggar ur liksom det här skåpet på... Jag var på Åstol, min pappa kommer därifrån. Vi har liksom där liksom, allting jag kunde hitta i alla fall från skåpen. Och det betyder också, eftersom det är på en ö, att allting är missmatchat. Allt är olika färger. Det är liksom hela släktens kollektion från de sista 100 åren i ett skåp. De som inte gick sönder, muggarna. Liksom. Hämtar ut dem, sätter upp dem på bordet och försöker lista ut hur jag ska göra det här. Varpå jag kommer på det som jag tror kan vara det bästa jag gjort i mitt liv. Jag kallar det för norsk fotboll med knuff. Och det är en ny sport som kommer ta över världen. Det är i alla fall tagit över några andra. Det finns i alla fall några andra läger runt om i Sverige som kör den här sporten. Och det är... Jag tror att det är ganska farligt egentligen, så jag vill knappt förklara det. Men det är både... Man spelar med en amerikansk fotboll på såpaplan. Med sådana här bumperbar. Så ni sett de här uppblåsbara så här plastgrejer som man kan liksom knuffa ner folk med. Och sen ska man göra mål på liksom, ja, man har 3 mål på varje sida. Och då ska man kasta den här amerikanska fotbollen genom det. Fast först måste man ta sig igenom allt det här på såpa. Väldigt svårt att förklara. Men det blev en hit, ska jag säga. Det var extremt kul. Och det var som att jag bara så här, okej. Det här kunde bara jag komma på. I princip. Det här är otroligt sjukt. Och jag är så tacksam att jag får vara ungdomsledare. Så att jag får liksom faktiskt se det här komma till verket. För det jag såg här och det som hände var exakt samma sak om det inte blev bättre. När det faktiskt var riktiga människor, inte bara mina muggar som försökte liksom meja ner varandra.
Det är egentligen där jag tror jag var som mest kreativ. För kreativitet handlar ju om att försöka komma på någonting ur ingenting. Eller hur? Och därför är vi alla kreativa. Det är bara det att det finns olikheter i det. Så jag vill bara på sätt och vis bara säga att du är jättekreativ. Och jag är så förväntansfull på att få se det du har skapat. Och att vi ska berätta om det, men också vad ni kommer att skapa. För jag tror att det är något som vi kommer fortsätta, ligger i oss. I vår grund-DNA så är vi skapare för att vi är skapade till skaparens avbild. Det är bara det att för vissa av oss att vi kan bygga och för andra så är det att man kan skapa organisation där det bara är kaos. Det finns också egentligen med i skapelseberättelsen. Där ser man liksom kreativitet och kaos, eller kreativitet och organisation menar jag, som två olika saker. När det egentligen är när Gud skapar så organiserar han också. De går hand i hand. Vilket gör att det är väldigt kreativt. Och jag behöver människor som är den typen av kreativ i mitt liv också. Så det är min lilla brandtal om kreativitet. Jag tänkte också, medan jag ändå har er på tråden, att jag skulle bara egentligen snabbt gå igenom några olika bibelberättelser eller bibelställen där Gud pratar om det här. Där vi liksom kan se vad är egentligen som Gud vill säga. Det som är farligt med att ge en person som faktiskt, jag brinner ju för kreativitet. Att ge oss chansen att prata om det vi brinner för är att man kan prata i all oändlighet. Ibland när man så här förbereder predikan så är det liksom, man kan säga så här många timmar tog det. Det tog 5 timmar, det tog 25 timmar eller vad det nu blir. Det här på sätt och vis så är det här en predikan som har tagit 2 veckor. Och på sätt och vis är det här en predikan som har tagit 28 år. För jag har tänkt och jobbat och funderat på det här ganska mycket. Så nu får ni liksom det som jag tror att Gud vill säga. Men det är också vad jag säger. Och därför det är ju liksom upp till er att försöka lista ut vad som är vad. Lite grann. Jag försöker att ta fram det på så bra sätt som möjligt. Och om ni har frågor så får ni jättegärna komma och prata med mig om det. Mycket roligare så ändå. Men för det första så vill jag bara säga att vi är hans konstverk. Utöver att vi är kreativa så är vi också hans konstverk. Det är det som den här Bibeln vittnar om. Dels så vet vi det genom det som David läste förut. Han läste från Psaltaren 139. Att redan när jag var i moderlivet så skapade Gud mig. Han skapade dig. Han hade en tanke och en plan. Och det är grunden. Jag tror att det är liksom en av de här basala ingredienserna till vad kristen tro är. Att Gud är skapad. Att du är skapad av Gud. Av ett syfte till ett syfte. Det finns en tanke med ditt liv. Och det gäller inte bara att man är vissa människor utan det gäller ditt liv. Det finns en tanke och ett syfte med att du är här den här dagen. Och det finns en tanke och syfte med att du fortsätter att vara kvar. Finns det. Och på många sätt så var ju att liksom hela skapelsen startade med att Gud skapade allt. Men jag tror också att det finns en annan liksom del 2 utav det. Och det är när det finns Gud som skapar universum där du får vara med. Men det finns också en där Gud liksom omformar och återskapar ett universum i dig. Och med det menar jag det här. Från Hesekiel så står det så här. Det är från Hesekiel 36. Och då är det han är en profet som pratar om vad som skulle se. Och han pratar om någonting som kommer hända i framtiden. Och då säger han så här. Jag, Herren, ska ge er ett nytt hjärta och låta en ny ande komma in i er. Jag ska ta bort stenhjärtat ur er kropp och ge er ett hjärta av kött. Jag ska låta min ande komma in i er och göra så att ni vandrar efter mina stadgar och håller mina lagar och följer dem. Det är som att vi är skapade och det finns all den här potentialen, det finns alla de här tankarna och det finns allt det där. Men sen finns det ändå en del 2. Där Gud bara, okej, men nu ska jag skapa och återskapa dig. Eller skapa om det som har skett. För att det finns någonting som måste hända inom dig också. Det är det vi tror mycket händer när man tar emot Jesus i sitt liv. Att då blir vi en ny skapelse. För man ska ta Nya testamentet på det. Och liksom se hur det liksom återbalanseras eller återspeglas lite senare efter Jesus. Så står det så här i Efesierbrevet kapitel 2. Hans verk är vi, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett för att vi ska vandra i dem. Hans verk är vi.
Det är liksom, vi är hans konstverk. Det är det som är vårt syfte. När man är konstnär, eller för man är musiker, eller vad man än är, så har man alltid ett medium, kallas det, eller liksom ett medel för att förmedla det som man håller på med. Om man är musiker så väljer man oftast ett instrument. Och sen har man liksom 12 noter för att försöka liksom få fram det som man hör här inne. Det som man har inom sig. Jag tycker om att använda liksom mer digitala grejer, så jag använder mycket fotografi. Eller liksom olika verktyg på det sättet. Och det är det som gör att jag kan skapa det jag gör. Och sen finns det liksom olika, så att säga. Det Gud valde är du. Det han valde var människan. När han skulle liksom få fram det vackraste han kunde, så var det medlet, mediumet, du och människan, för att få fram ett konstverk. Och liksom vi som blir då hans händer och fötter i det. Det andra jag vill bara vill säga och påminna om, det är att vi är konstnärer som verkar. Vi är inte bara konstverk, utan vi är också konstnärer som verkar. Det är den här versen jag precis läste handlar ju om det också. Att vi liksom, att vi skapar det goda verk som han har förberett åt oss. Men det innebär också att vi ska ha ett syfte och att det finns någonting vi kan göra. Och det är medan vi gör de sakerna som Gud också fortsätter att forma oss. En av mina bästa vänner heter Anne. Och hon är liksom, hon håller på och drejar mycket. Håller på mycket med lera, formar och jobbar som det. Och för ett tag sedan så fick jag hänga med henne när hon skulle liksom göra sin grej. Jag hade fått en kaffemugg i julklapp. Och hon bara så här, men nu ska vi prova. Jag ska lära dig hur man gör, jag ska visa dig. Så jag skulle göra en skål som matchar min mugg. Som nu är liksom min grej. Och jag har liksom aldrig tänkt att jag är så duktig på sånt här, som sagt. Jag är inte så pillig av mig. Och har svårt med det. Att liksom göra det vackra av det lilla liksom. Så jag hade inte så stora förhoppningar för det här. Tänkte att jag kan väl göra min grej. Det roligaste är ju att få hänga och umgås med min vän. Men jag kommer dit och vi sätter oss vid den här drejskivan. Och det hon ska liksom visa hur man gör. Och det första jag inser är att det här är otroligt fysiskt. Man ska liksom verkligen slå ner i princip. När man börjar med en lergrej så vill man att den ska fastna. Och sen så formar man. Och liksom håller på med det här. Så först upp och sen ska man ner och sen ska man ut. Och man håller på. Och man liksom ska jobba ganska hårt med den här leran. Så det var inte så pluttinuttigt som jag trodde från början. Utan det var egentligen, det är ett konstverk och det är liksom otroligt häftigt det hon gör. Men det var inte, det var tuffare än jag trodde. Det var svårare också. Det var tufft på många sätt. Men vi satt där. Och jag insåg också hur intimt det är. Det är liksom man, när man håller på att dreja med lera och gör sin krukmästeri, så är man nära och man släpper inte taget. I Gamla testamentet på ett annat ställe så använder liksom författaren den här liknelsen även där. Och det är Jeremia. Och där står det egentligen bara så här att det är liksom Gud som pratar med Jeremia och vill att han ska säga till folket att se ni inte, gå till krukmästaren, se vad han gör. Och om det inte blir bra, då börjar han om igen. Och han formar och han är nära. Och på samma sätt som jag gör så med leran, så kommer jag också göra så med er. Han kommer forma, för han är via hans verk. Och allt efter så. Det är egentligen typ det. Men jag tror framförallt att vi kan, att det är så lätt att vi ibland pratar om att vara kreativ, vara konstnär. Att det handlar om någonting man kan se och någonting man kan forma. Men jag tror att framförallt att den konst som vi skapar, det som vi kreerar, det vi håller på med, är framförallt våra liv. På samma sätt som vi pratar om Gud, att vi han gör sitt verk i oss, är det också att vi som på något sätt får forma våra liv och vad vi ska göra. Och en fråga som jag har burit med mig nu under sommaren, som ibland har gjort ganska ont för att den är liksom lite obekväm.
och ibland gör mig otroligt förväntansfull på det som komma ska. Det är att mitt största konstverk inte var en jättekonstig lek som jag kom på för några år sedan, utan det är ju det liv jag håller på att skapa. Och det kan ibland göra att, oj, hur gör jag det här? Och hur, det liksom sätter också en press på vissa delar av mitt liv. Men gör också att jag, blir fantastiskt förväntansfull. För att mitt mästerverk är mitt liv. Och vad är jag då lämnar efter mig? Det var liksom den frågan som jag upplevde att Gud frågade mig. Och det är den frågan jag ger vidare. Om ditt liv är ditt största mästerverk, vad lämnar du efter dig? Till dem. Vad är det folk runt omkring dig ser? I första Korintierbrevet så pratar Paulus om att han är liksom den stora brevskrivaren. Otroligt duktig med ord. Men det han säger där i andra Korintierbrevet är att ni är vårt brev till korinterna. Ni är det som vi har skrivit. Det är ni som går fram. För det är er som människor runt omkring er ser. Vårt största verk som apostel tyckte han var de människor han liksom hade fått vara med och forma. Som sagt, det finns saker att tänka på. Och saker att ta med sig och bara fundera över. Men då tar vi en sista ställe. Jag tar mitt sista ställe i Gamla Testamentet. Man får ju passa på när man har pluggat några år på ALT. Att man liksom faktiskt visar att man kan några ställen i Gamla Testamentet. Vi ska ta första krönikeboken och flexa på riktigt. Men i första krönikeboken, i slutet kommer vi vara. Där så har de liksom beskrivit hur templet ska se ut. Och på många sätt så liknar templet skapelsen. Det finns liksom stora paralleller som är otroligt spännande tycker jag. För det är ju, jag pluggar ju teologi, jag tycker det är otroligt kul att se hur man, de här parallellerna mellan skapelsen och templet och allting, hur allting hör ihop. Är fascinerande. Men efter hela den här beskrivningen när David har liksom förberett allting och han har hållit på och liksom jobbat, hans stora dröm var att bygga ett tempel där man kunde tillbe Gud. Varpå han får veta att han aldrig kommer få se det. För att han har liksom hållit på med krig lite för mycket. Och templet ska vara en viloplats. Ska vara en ställe man kan komma och slå sig till ro. Och där Guds ande vilar. Och därför kan inte en soldat forma det. Och det var ju det så mycket David var. Och då bygger man upp till att det liksom istället kommer vara Salomo som kommer att göra det här. Och templet var en av de största, jag har ju aldrig sett det, men när man får det beskrivet, otroligt mästerverk. Varenda detalj är planerad. Det finns det konst på konst på konst, liksom allt ifrån hur högt det är till hur brett det är till hur man inreder, vilket material man liksom inreder med. Allting skulle vara det bästa av det bästa av det bästa. Och nu så ska David lämna över det här till Salomo. Han ska lämna över sin stora dröm till nästa generation. Och det här kreativa arbetet till att någon annan ska få göra det. Och då står det så här i första krönikboken 28, vers 20. David sa till sin son Salomo: var stark och frimodig och gå till verket. Var inte rädd eller modlös, för Herren, Gud, min Gud, ska vara med dig. Han ska inte lämna dig och inte överge dig ända tills allt arbete för tjänstgöringen i Herrens hus är avslutat. Det som lite fascinerar mig över det här stället är att det är inte det jag förväntar mig att David skulle säga. Det här är inte en tid av krig. Det här är inte Josua som liksom ska gå fram och gå ut och liksom erövra ett land. Utan det här är en tid som egentligen är den största fredsperioden för hela för Israels folk. Det är nu det är som bäst. Vi liksom är vid kulmen. Och ändå så är det liksom just ordet Josua som liksom David på något sätt ekar. Att liksom vara stark och frimodig och gå till verket. Och Gud ska alltid vara med dig. När du bygger och du skapar det som Gud har liksom lagt på mitt hjärta så behöver du ha det här. Och jag tror att Gud vill säga det till dig också. Att vart efter vi går ut härifrån nu och liksom ska vara starka och frimodiga i det vi gör. För det behövs. När vi liksom fortsätter att skapa och bygga och chippa iväg på det liv som vi håller på att skapa tillsammans med Gud. Då
de verk som han har förberett åt oss, så behöver vi också vara starka och frimodiga. Och gå till verket. Vi behöver också göra någonting. Och sen efter det så påminner han också. Och se, här är prästernas och leviternas avdelning som ska förrätta all slags tjänst i Guds hus. Och liksom påminner om att det finns andra människor runt omkring. Det finns människor runt omkring som är duktiga och bäst på det de gör, som är här för att Gud har kallat dem hit. Var stark och frimodig och gå till verket. Kom ihåg att Gud alltid är med dig. Och titta runt. För du är inte ensam i det mästerverk som Gud håller på och skapar. Men jag tänker att jag ska bjuda upp er igen. Och sen så tar jag bara och ber lite snabbt. Gud, tack för att du har varit här. Jag hoppas att det du har velat säga har fått komma liksom, och fått landa hela vägen. Du ser alla vi som är här inne. Allting vi funderar över. Allting, alla tankar som sätts igång. Jag ber Gud att du ska vara med i de processerna. Du ser varenda en här. Du ser vad vi kommer hit med. Ifall vi är trötta eller utvilade. Kreativa eller bara känner oss som att vi inte vet vad vi ska göra härnäst. Tack för att du är med. Gör ditt verk och fullborda det. I Jesu namn.